Så där, då ska jag skissa grafen till funktionens derivata i koordinatsystemet ovan. Och då behöver jag använda mig av den information som jag tog reda på i de tidigare uppgifterna. Så vi har derivatans nollställen är då x lika med minus 4 och x är lika med 4. Sådär. Sen så är det så att den här kurvan så har ju varit växande här. Så jag har en positiv lutning hos den här derivatan. Till dess jag kommer här så får jag lutningen 0 och här så kommer lutningen att bli negativ. Och det här negativa värdet för lutningen kommer att öka till dess jag kommer till origo. Då är den negativa lutningen så stor som möjligt. För sen här då så ser man det att kurvan börjar svänga åt det här hållet. Så här blir den negativa lutningen mindre och mindre och mindre. Till dess vi kommer hit, här är lutningen 0 igen och så sen får vi en positiv lutning på det här sättet. Så vi får en minimipunkt för derivatans lutning. Så minsta värdet på derivatans lutning var minus 1,5. Sådär. Så utifrån det här då så kan vi skissa grafen på funktionens derivata i koordinatsystemet. Jag vet att derivatan hade alltså nollställen minus 4 och 4. Så den här grafen till derivatans funktion då ska gå genom de där två punkterna. Och så vet jag att det minsta värdet på derivatans lutning, alltså när den lutar som mest då neråt, det är då minus 1,5. Så där har jag den. Sådär. Så då får jag, eftersom att det här är en tredjegradsfunktion, så kommer derivatans funktion att vara en andragradsfunktion som har ett minimivärde vid minus 1,5 och går genom punkterna 4 och minus 4, då, de här båda punkterna. Så då ska jag försöka rita en sån här andragradsfunktion som ser ut på det där sättet. Och det här brukar vara svårt att rita på plattan. Men jag ska försöka. Sådär. Var har jag 4? Där har jag 4. Sådär någonting. Så. Sådär någonting ser den här. Det här är alltså då f prim av x. Y är lika med f prim x. Där har jag derivatans funktionskurva. Så.